Okej, vi ska testa det fula spelet Cat Mario 3. Tvåan var fett svår. Så vi testar det här då. Let's go, man. Nu ska vi se. Jag måste bara ta bort det här så jag inte ser mig själv. Så, nu jäklar kör vi. Jag har jätteliten skärm. Spelet är jättelitet. Va? Så ja. Vad är för Speedo Gonzales? Uppåt. Kan jag hoppa på dig? Okej, jag hoppar på dig också. Håller du på mig? För sent. Va? Jag har aldrig sett dig där förut. Mr. Speedy. Va? Försvinn. Haha. Jag vet vad de är någonstans. Svampen kommer. Okej. Så. Skott. Nej, men jag försökte ju hoppa. Jag tryckte faktiskt på hoppa-knappen. Jag tryckte på hoppa-knappen. Jättemånga gånger. Vad hände? Nej, jag tyckte om det här. Vad hände? Låt mig som där inte snälla. Och spöket! Här är det inget spöke. Där är ett spöke. Oh my god! Det här är svårare än Cat Mario 2 alltså, för att det går inte att hoppa lika bra på det här. Kolla, han bara fastnar liksom. Ja! Jag hoppade över. Nej. Du såg att jag tryckte och det hände ingenting. Jag hoppade för tidigt. Okej, tar vi fram de magiska fingrarna här. Nu jäklar. Sätta hoppa. Okej, jag ska inte hoppa. Till granens topp. Det är säkert en sån grej. Jag visste det. Här kan man bara glida ner. Jag vågar inte. Nej. Åh nej, vad händer? Men. Va? Nej! Ja! Nej, jag hoppar för tidigt! Jag hoppar för tidigt! Aj, vad ont fingrarna fick där. Där, kommer gå! Den andra steget. Ja, man lär sig genom att göra fel. Vad har du på med din fula grej? Det kommer säkert vara jättemånga grejer. Jag tycker inte om det här, jag vill inte! Nej men! Jag tryckte på hoppa. Ja, jag vet att du är där. Lämna mig i fred. Du med. Okej, vad kommer hända nu när jag hoppar ner? Jag tycker inte om det här. Ja, jag såg inte det där molnet. Oh my goodness gracious. Oh,
senare nästan. Riktigt till. Okej. Okay. Va? Jag förvänder dem därför. Vänder mig såhär. Det var då själva tusan. Åh, att jag skulle ju fattat det där. Jag skulle ana att det. Alltså, det är alltid en grej i kanten. Alltid en grej. Okej, alltid en grej i kanten. Kom ihåg det. Förutom här. Jag kan inte hoppa längre. Det här är mitt liv, känner jag. Nummer 21. Det här är mitt liv. Ah, ja, du fattar. Så gör man om man är glad. Va? Nej då! Va? Vad hände där? Nej! Låt mig vara. Här är en grej. Det är inte sant. Kan man hoppa dit då? Jag glömde ju bort det där. Måste jag erkänna. Vad håller du på med? Nej, nej, nej! Spring! Inga blom, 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 blom. Här var det ingenting. Hoppa bara. Sluta låt! Nej, det har buggat sig. Det låter jättemycket. Nej! Åh, skogen! Här får jag hoppa. Här får jag hoppa. Varför är ni där borta för? Nej. Varför var ni där borta för? Ni brukar inte vara där borta. Ni brukar vara närmare. Okej, kom ihåg nu då. Inte den där tvåan. Vilken... Är det grejer som kommer komma här nu? Jag var vridigt! Jag hoppade inte för tidigt. Dark Souls slängde i väggen. Det här är 100 gånger svårare. Och så är det en grej här. Och på den, slida ner. Jag spryr mig inte. Försvinn. Okej, jag är på Pokémon-bollen här. Kolla på han. Så ser han ut. Nej! Åh! Va? Yes! Åh! Oh! Åh, så tog jag direkt! Okej, okay. Då vet jag måste gå åt sidan eller nåt. Vad är bästa? Bästa är... Alltså hoppa och springa! Är det en grej där? Nej. Kan jag bara... Jag vet inte... Nej, nej, ja. Nej, men, va? Han kan inte hoppa efterhand. Okej. Man måste hamna mellan. Huh? Vad är det om jag hoppar på den här? Det borde gå. Nu vann det här mitt i förra gången. Det var kanske bara för att jag tog sönder grejen. Okej, jag ska inte ta sönder grejen. Nu kommer det gå. Nu kommer det gå. Skoja inte med mig. Va? Nu är det nog skoj på gång här. Nej, men... Men om jag går här uppifrån. Ja! Nu tar vi det den rätta vägen. Så här gör vi.
Så gör man. Nu ska jag följa efter de där busarna. Kolla här, så gör man. Han rör, jag hoppar i ö... Yes! Ja, förra gången så... Vänta, om man hoppar ner och sen hoppar upp igen då. Det här är värt att testa. Kolla på det här. Så. Så. Nej, det var inte så. Det var inte så jag tänkte. Eller var det så jag tänkte? Det, vad händer med så då? Den där är nog fett farlig. Vad är mönstret? Det går inte att göra sådär, fattar du väl? Jag tror jag vet. Kolla nu på det här när jag klarar banan. Kolla på det här nu, kolla på det här nu. Ojo! Men om jag går här då? Ja, just det. Nu, kolla på det här nu. Det där var inte ens kul. Sextionde är livet, då är det klart. Jag sa ju det. Planerat. Efter honom. Jag ska hoppa på honom. Va? Men kan du inte vara så... Kan du inte vara högre upp istället? Okej, okay, måste... Så ja, okej, okay, nu chill it deal här. Han åker, han åker. Och nu! Vad är det där för ting? Jag vill inte te på den ens en gång. Va? Åh, oh, den triggas när jag går på den i mitten. Helt otroligt att den kommer förbi det här fjantet. Så gör man, det bara på dem bara. Jag vågar inte hoppa. Okay, jag vill hoppa med. Hallå? Nej, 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 nej! Den flaggan är ju där! Kommer jag dit upp? Ska vi ha någon kost... Roboten kanske kastar upp mig. Värt att testa. Jag har gjort det här spelet för att det är så kul. Cat Mario är mitt namn och jag är jätteful. Kasta mig! Kasta mig! Nej, det var länge fem. Så var det ett molnskräp där. Just det där visste inte va. Det kunde du aldrig gissa. Jag litar inte på den här undra alltså. Litar inte på det heller. Ja, jag litar inte på det heller. Jag tycker hålla andan hela det här gamet nu. Kasta upp mig. Kasta upp mig. Kasta upp mig då. Whee! Nice, tack. Va? Ska jag hoppa den här nere först kanske? Jag blir tokig på det här hoppet. Kolla nu, kolla nu, kolla, kolla exakt på hur jag gör nu. Kolla nu, boink, boink. Så, ser du, du ser.
Men om jag hoppar upp så här då? Nej, jag vågar inte hoppa. Alltså det här är ju helt jäkla galet. Kalaka. Nej, nu kommer inte upp där. Vad händer här nu då? Nej, vad gör jag? Va? Alltså jag blir tokig. Oh shit. Vad händer? Nej. Låt han vara. Låt han vara. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag tar med den. Kolla på henne då. Kolla på henne. Kolla på henne. Smack. Fan. Aj, usch. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Något kommer ramla ner. Jag visste det. Kan jag få det? In your face, mother red. Det spelar ingen roll, för jag har tagit flaggan. Hur ska jag göra här nu? Oh shit. Ska jag springa här under? Jag vill inte dö. Så gör man. Nej men. Nej men. Men nu vet jag det. Man måste veta något innan man kan tänka. Så, då har vi tänkt där. Så har vi tänkt så. Det är säkert en till. Jag visste det. Nu då. Oh shit, jag glömde den där. Hur kan jag glömma den? Det var ju 10 sekunder sedan jag gjorde det. Men så, då kommer den där kamelen uppifrån. Hur ska jag överleva den? Så ska jag kanske göra. Så. Nej, vad? Vad händer om jag gör så här då? Om jag gör så här. Det kan gå. Det kan gå, hörni. Kanske. Jo, det kan gå. Jag måste bara ta bort den först. Sen hoppar vi där. Där ska vi. Alltså det är det värsta. Jaha. Vad är det? Jaha, oj. Okej. Kan jag hoppa över den där också? Vad tog jag vägen liksom? Är det meningen eller? Jag vet inte. Vet du? Yes, sir E. Så här gör man. Kolla på det här nu. MLG Gaming. Kallas det för Major League Gaming. By Richen. Kolla här. Så. Och han bara. Kan jag gå tillbaka här? Jag vet inte. Kolla, så kommer den nissen komma här. Jag såg dig. Nej, vad händer nu? Det här är målet. Jag vågade inte hoppa. Hundrade livet. Nej, det kunde blivit så fint. Så. Så, nu hoppar. Nej, jag ville inte göra sådär egentligen. Nej men, nej, vad håller jag på med? Nej, men alltså, vad håller jag på med? Jag vill hoppa över dit. Vad hände? Nej, men. Alltså, jag blir tokig på det här. Nej, men, vad? Alltså, kan jag få gå hem nu? Målet är, alltså, det är så mycket som händer. Jag håller på. Nej, men, sluta. Och så, nej, så det kom någonting därifrån. Vågar jag hoppa? Nej, jag vågar inte hoppa! Nej, okej, nu kommer jag klara det. Ta-la-la-la-la-la. Det är lite så. Nej, det är inte alls. Hahaha, jag såg den här. Preemptive strike. Yeah! Nu ska se ut så här hela tiden. Mm.
oh shit. Kom hit då, mister. Och så du. Och så kommer du därifrån. Och så kommer du därifrån. Och så kan jag inte hoppa upp dit. Okej, nu vet jag det här. Nu ska jag vara jäkligt beredd här. Och så... nu. Hoppa då! Nej, men du skojar med... alltså det där. Så. Hehehe, grejer. Försvinn. Nu ska jag vara duktig här. Va? Går ni inte där vägen ut? Kan aldrig gömma mig där alltså. Inte en suckchans i vinden. Okej. Det är det här jag måste bara... så ja. Och så... jag bäst att hoppa här. Okej, nu är det... Cowabunga! In your mouth and... blä! Nej! Nej, du! Nej, du! Bort! Usch! Blä!